här nu då. Hur mäter sig egentligen dagens maskiner mot oss människor? Det ska vi ta reda på i denna serie där människor ställs mot Sandviks maskiner i tre olika utmaningar per avsnitt. Vem är starkast? Vem är snabbast? Vem är helt enkelt bäst? Det här, det är Man vs. Machine! Tja! Tja! Välkomna till Sandvik! Det är alltid bra att ha mig i sitt lag. För att jag alltid vinner, så att det är kul för grabbarna. Ja, det skulle ju bara vara vi två här egentligen, men så tänkte vi att det kanske blir något jobbigt. Och då har vi med Thor. Vi brukar alltid göra så, vi skickar fram Thor. Jag hänger gärna med på det. Och dagens tema är lekar. Spontant, är det någonting ni känner då? Jag gillar inte lekar. Alltså, jag gillar tävlingar, så att fan är en tävlingslek så blir det bra. Så, den första tävlingen, det är lite grann hålla nerven under kontroll. Gärna lite styrka och spontant, vem tror ni skulle gör bäst ifrån sig här. Ja, men det här är Aina. Aina. Jag? Ja, alltså. Nerven under kontroll eller något sånt? Ja. Det känns som ni är överens, så det är inte mer än att vi beger oss till första tävlingen, tycker jag. Nu kör vi, kom igen! Ja. Hej och välkomna! Här har vi förberett. Och här har vi också Oscar som kommer vara mannen med maskinen. Det här, det är Oscar och han representerar maskinerna idag. Maskinen i fråga, vad har den för erfarenhet av spikar och spika ner dem liksom? Maskinen har ingen erfarenhet av spikar, men den kommer klara det galant. Ja. Så känner ni er redo att börja? Ja, för fan, nu kör vi. Ja, jag känner nu. Ja. Maskinen är redo? Jajamän. Aina är redo? Ja. Yeah. 3, 2, 1, kör! Nej! Jävlar, Aina, du kör! Hon missar alltså första spiken och en av spikarna förlorar ut. Ge först i! Byt av mig! Byt av mig! Vad händer? Vad är det som... Alltså förlåt, vi hade ju världens sämsta lag. Jag var skittrött i armen på första spiken och bara hallå, hjälp mig! De bara... Bra jobb. Nej, ja, men det är bra. Bra jobb, Aina. Men maskinen är... Jag är lite besviken på maskinen. Vänta, vad är det som händer här borta? En spik är sned. Han har snedat en spik, så det här öppnar ju upp hela tävlingen. Det här öppnar ju upp. Är du stressad nu? Vad är det? Ja, lite stressad, men det här ska gå. Oj. Ny spik, nytt program. Hur fort går det här, tror du? Hur kan du reparera det? Det kan ta tid. Men kom igen, någon ska byta av mig nu! Jag har en mjölksyra! Jag kör. På med glajerna, Thor. Fort! På! Oj. Nu när Thor börjar kliva in, alltså. Han ska alltid ska han vill alltid ha fönstret. Hjälterollen, liksom. Ja. Han har inte fått igång maskinen igen. Notera det. Det här är... Han är jättestressad. Nej. Det är inte nu man vill droppa bollen, Oskar. Nej, det vill man jag inte. Jag har haft ledningen. En, två, tre, fyra. Sista nu. Bra, Thor. Kom igen då, Thor! Kom igen då, Thor! Vad fan? Shit, vad långsamt sista. Yes! Nej, men det var ju väl kanske bra att han klev in, men alltså, hade vi klivit in så hade det gått ännu bättre. Ja. Tycker jag. Jag trodde maskinen skulle ta den typ så här. Ja, maskinen kan ju också göra misstag. Vad var det som hände? Var spiken sned? Körde den för snabbt? Var det du som var för ivrig, Oskar? Vad hände? Jag var nog lite för ivrig. Jag ville gärna vinna. Så 1-0 till er mot maskinerna. Vi har inte tid att fira allt för mycket, för det är en till utmaning på gång. Och nu gäller det att hålla tungan rätt i mun, att man är noggrann. För annars kan resultatet komma att chocka en, skulle jag vilja säga. Det här är nog för dig och mig, Kram. Ja, tror du? Vi tar på den. Ja. Jag tycker vi beger oss dit. Ja, vi kör. Elektriska stålbanan! Snabbast tid igenom hela banan vinner, men se upp, för den är laddad med elektricitet. Thor, du börjar. Det blir Thor då. Ja, vi tänkte köra den här andra först, men... Ja, men det stötar brukar, och sånt där. Ja, stötar och grejer och sådär, alla sådana här rackartyg, det brukar vi skicka fram Thor på. Men först ut är roboten. Kör! Spännande att se. Roboten klar. Åh, han är nära. Oj! Oj, vilken flygande start! Fan, den är stabil. Aj. Det här blir svårt. Oj, nu måste han justera hela kroppen här. Notera det.
Oj. Det ser bra ut. Riktigt smidig kort. Wow. Jag tror du kan ju sno lite knep där. Ja, och där, under 30 sekunder, 25 sekunder. Fan. Men det är inga problem. Ja, då står vi här då. Och yes. Du är redo? Jag är redo. Jag förstod direkt att det skulle krävas väldigt mycket av mig i den här utmaningen. Så jag samlade mig liksom och fokuserade. Ja, hur gick det till, om man skulle kolla med laget här, hur gick det till när ni valde ut Tor? För det gjorde ni ändå, ni sa direkt. Alltså vi alla sa bara att vi vägrade egentligen. Ja. Så varsågod Tor. All right. Kommer vara riktigt. Kom igen nu Tor. Tre! Nej men vänta lite. Ja, yes. kan jag räkna ner nu? Du. Ah! Fan! Var det så illa? Shit vad dåligt. Den var avstark. Jag blev lite skrämd där också. Ja, det, oj. Kanske var 10 000 volt ändå. Jag vågade ta. Ta bara plasten. Ta bara den röda. Oj. Ja, då ska vi vara beredda här med tidtagarna. Vi börjar om nu alltså. Ja. Är du beredd Tor? Jag är beredd. Tre. Nej, det måste vara. Du är inte beredd. Inte beredd. Stöt. Tre, två, ett, kör. Jag vill inte stå nära Tor om man får en stöt. Jag tror kommer jag få stöt. Bra, Tor. Går stöten vilken? Till mig om jag håller i Tor? Jag tror det. Jag tror det är läskigt. Åh, men för fan Tor, nu får du lugna ner här. Man kan direkt se att det är en som trycker här. Nu får du verkligen studsar iväg här. Ja, men från första stöten har jag fått skak i fingrarna. Det hade jag inte innan. Kolla, det är ju darr här nu. Liksom. Fan, vad sjukt. Jag ger ett försök till. Ja, spännande. Du har inte en chans, Tor. Men det är bra. Men den där väntar bara till vändning. Ja, Tor, jag säger så här, om du kommer förbi get, då har du est kvar. Det var kört, det är kört. Jag kör. Vi skickar inte tillbaka dem nu, utan nu låter vi Tor bara köra på här. Fan vad du dör. Det där är inga problem. Där är han på han. Där är du på. Precis då när du tappade den så gick ni förbi 25 sekunder. Så det är liksom, får väl symbolisera hur... Man måste säga att maskinen gjorde ett bra jobb. Maskinen var tuffare än mig i den här. Ja. Jag skäms inte för att säga det. Det är, maskinen vinner. Alla hittar sina gränser någon dag. Och idag hittade jag mina. Tyvärr. Då var det kvitterat då. 1-1. Maskinerna kom tillbaka. Tor floppade där. Alltså, Tor, du är jävligt schysst och så, men det där var fan inte bra. Vi har aldrig kunnat ta 2-0 nu. Ni behöver tänka läpp allt för mycket, för ni kommer få en chans till att avgöra det här. Då. Så det gäller att ni plockar upp varandra, att ni lyfter varandra som ett lag nu. Känner ni det? Ja, det är också känner bra. Ni det? Kom igen! Ditåt! Ja, det där gick inte så bra. Så att, nu är det väl dags för mig att kliva in i den här leken. Tjena hörni! Välkomna här till stranden här. Ni har förlorat en kamp, vunnit en kamp. Det krävs någon typ av tiebreaker, vi måste avgöra det här. Vi har ju inte varit med. Nej, det har inte förlorat. Det kanske fäller avgörandet nu. Har ni någon aning om vad vi ska göra här? Dragkamp hörde jag. Dragkamp, precis. Vi har en bränslecellsbil här som är superredo. Oskar ska köra den. Ah. Och ni fyra ska då samarbeta klassisk dragkamp, men nu mot en bil. När vi fick köra dragkamp mot en maskin, då tänkte jag så här. Varför inte två bilar? Jag tänkte typ så här. Varför inte tre bilar? Men vad fan? Alltså jag tror vi tar den. Ja, jag tror vi tar den. Jag tror också utan, jag vinner alltid nämligen, så att det är lugnt. Känner ni er redo? Ja, jag är redo. Då är det bara att vi hugger i då. Vad fan, ska jag ta ankarplatsen direkt här eller? Men det är ju... Ska vi köra så här 1, 2, 3 ryck så att vi gör det så här? Vad bra! Vikingar som tar upp båten. Är ni med då? Jag är med. Då kör vi! Är bilen redo? 3, 2, 1, kör! Nej, fy fan vad smaga vi är. Vad ser du? Då sjunker ni direkt här i sanden. Kom igen nu. Nej, det går inte. Aj, jag chillar vid bilen där alltså. Nu, om vi drar nu. Okej, det är ändå en bil. Vi slänger in folk. Ni som står där, kom och hjälp till nu. Okej. Okay. Hjälp till för ni som svagar då. Alla tag i sina platser nu. Ja. Ja. Vi är redo. Ja! Ja, redo. Kom inte hit! Kom inte hit! Bort! Va?
var det som... Ja, det var ju en bil. Det som hände, det var att det var en bil. Ja, en seger, två förluster. Tråkig fråga, men hur känns det? Ja, men alltså den biten jag egentligen bidrar med, den vann vi. Så jag är ändå nöjd. Grattis, Transformers. Bra jobbat, maskinerna! I nästa avsnitt! Gör! Jag tror våra chanser är mycket goda. Jonte har ju mycket erfarenhet av att förstöra saker generellt. Jag har aldrig sett någon som är så här bra på att krossa citron! Ja, vi har ju dragit i många rep, kan man säga. Didi Hunk brukar ju vara ankare på giggen, han står ju där bakom. Mm, men du är ankare, Krille, du är lite mer förste styrman. Mm. Ja. Jag är kapten. Nej!